There is a hazard out there. It kills. It's everywhere. Especially in the corners. This winter, four men are on a mission that could save lives. Tens of thousands of lives. But is there enough time? Killar, nu är det så här. Vi måste verkligen få ut tromben och aircubesen på byggarna. Det är nu eller aldrig. Va? Det farliga är det du inte ser. Jag är så trött på det här. Christian, ny kvartsförordning har kommit. Vi måste samlas. Skynda dig. Är det så illa? En natt kunde jag inte sova alls. Eller bara tänkte på kvartsten. Så trött på det. Nu är det högt över gränsvärdet på byggarna. Långt värre än vi trodde. Ja, nu räcker det. Dags att få ett slut på det. But there is a solution. If they can get it out there. Fighting for the lives of others. There still is a chance. To save the world. This winter, soon on a construction site near you, the Tromb.